det. Jag tror att detta är liksom man, det är så här learning by doing, alltså man får straffas hårt när man gör fel så att man man gör det inte fel. Nej, precis. Det är så aggressivt det är det. Ja. Ja, jag tycker det har gått jävligt bra idag. Ja, du har stått på som fan. Ja, men David, han är ju en talang alltså. Fan vad du kör bra. Ja. Ibland går det bra. Vissa partier fungerar, men sen är det ju... Har du varit jävligt avundsjuk ute på fälten när ni ser det? Ni kan ju gasa på ungefär som... Ja, det är ju svinbra. Som vanligt, det är ju typ ännu bättre. Ja. Jag hade sett dig köra så här fort förut, Magnus. Så har du gjort det idag. Nej. Det är helt sant. Ja, det gjorde du fan i mig. Jag ligger bakom och trycker. Öka nu. Ja, jag tycker det är skitjobbigt att ha någon bakom mig. Men det gick jävligt mycket bättre när jag tog av mig glasögonen, för jag måste se alltså. Ja. Jag tycker det är farligt ute på Gärdet när jag snöar så här och så snöar det igen och så... Ja, man ser inte spåren. Så här kommer den in i skogen. Och då kan den där lilla snöfningen, det kan ju täcka ner jävla grop eller hålan. Tommy sticker ut igen. Ja, det är en kille som sticker ut. Jag tycker Tommy skulle ha struntat just i kul.